Oh, boom! Nej. Jag vägrar. Kom på lite så här positiv energispiv. Man träffar honom och säger vad? Vad? Det förstår jag inte. Ta ett titt inuti och upptäck vad som väntar på dig och vilka utmaningar du kan lösa på vägen. Ja, men det här är utmaningen. Undrar om det är 1, 2, 3, 4, 1. De bara roastar den alltså hela tiden. Men hallå, du får ju inte plats här. Vadå, jag får inte plats här inne? Skojar du med mig? Stor... Nu står vi här igen. Vi ska egentligen driva med på folk. Där kör du lite magitrick. Ja. Kör vi. Unga kids är ju alltid enklare liksom att ja, men, lura. Liksom. Ja, helt klart. Att jag hänger med en 16-åring. Ja, lyssna, det här är min tjejs lilla syrra. Ni håller ut i händer rakt ut så här. Så slår ni upp käften. Vi ska slå mig upp käften allt här i kväll. Nej! Om du fick välja en av dina händer, vilka skulle du vilja röra? Den. Hagen. Den, säkert. Ja. Då tar vi ner den handen. Ni kan ta ner den också, du tar ner den. Kan du ta ner, alla tar ner höger hand. Permanent marker. Daniel, om du kommer ut med dina händer så. Daniel är en av Sveriges coolaste YouTubers. Därför ska jag göra ett X på honom. Ser ni krysset? Ett kryss. Ja. På handen, permanent marker. Aha. Så stoppar jag ner den här pennan i fickan. Ja. Det är efter din hand. Vad fan? Nej. Jag vägrar. Om du tog bort ditt kryss och lade den på... Jag lade den på deras. Ja, det är mitt värsta kryss. Jag fick ju sjukt. Jag har alltid velat prova sådär, för jag trodde det var fake på stan. Det var inte fake. Vad händer? Det måste finnas något sätt. Vad heter du för någonting? Amanda. Amanda. Är du från Stockholm eller? Nej, jag är från Stockholm. Får jag låna din ring? Okej. Tack så mycket. Tack så mycket. Ha en bra kväll. Tack så mycket. Vi ser ringen här. Så tar jag den. Såja! Ja, tjena! Kom på lite så här positiv energispir, men man träffar honom och så. Men det sjukaste är, jag ska ge en så här offer. Bara för att ni var schyssta och stannade. Ja. Så ska vi göra en liten gissningslek. Så att om jag tar ringen så här, så får ni gissa vilken hand jag lägger. Okej. Okay. Säkert vänster. 10 000 spänn. Visar du? Nej. Lätt. Ah! Lost. 10 000 har ni visat här. Men här, du magiker, du kommer flytta på dem. Du magiker. Jag såg inte du var i någon. 10 000. Den. Bam! Va? Vad fan är det? I min bakficka. Nej, det går inte. Det går inte, jag lovar. Så här, en ny klipp. Fast det där förstår jag inte. Nej. Nej, det var sjukt. Vad heter du? Julia Magic. Jag har sett det på TikTok. YouTube. Absolut. Han är den. Nej, du filmar inte alls här. Lägg den. Åh, nej. Tack så mycket. Hej Maria. Jävlar. Jag har Emily här som kör popmusik. Vad heter du på Spotify? Emily på Spotify. Kommer finnas en länk i beskrivningen. Ja, jävlar. Nu är vi klara. Det gick ju jättebra. Alltså hur fan vad roligt. Om ni vill se fler tricks på stan med mig och Julian, eller ja, jag var inte med så mycket, men så tummar ni upp så gör vi, vi kommer gå runt och alltså, driva sönder med folk. Köra mer helt enkelt. 2000 likes. Yeah. Så får ni inte heller glömma att prenumerera på Julia Magic på YouTube, på Instagram och på TikTok. Jag fick ett väldigt ovanligt paket från PlayStation, what the fuck. KitKat och PlayStation 5 med ett lås på. Vad är det? I alla fall, KitKat och PlayStation, för det första, det är reklam. Jag var tvungen att säga det enligt den här lappen. Är bara ett break ifrån sitt nästa stora äventyr. Och vi vill att du och dina följare ska få ta del av det, okej? Okay? För att fira det ikoniska samarbetet har vi gått bortom alla gränser för att kunna erbjuda dig någonting helt unikt. Okay?
Okay. Ta ett titt inuti och upptäck vad som väntar på dig och vilka utmaningar du kan lösa på vägen. Ja, men det här är utmaningen. Mm-hmm. Undrar om det är 1, 2, 3, 4, 1. Nej! Upp! Nej! Jo, fuck det där liksom. Åh, oh, jävlar. Oh, vad är det här? Congratulations on your ultimate break experience. Hallå, det här är inte... Hallå, det här är Squid Game. Ser ni inte? Det är det. Squid Game. Tack så mycket. Fan, PlayStation och KitKat. Tack så mycket, PlayStation. De här ska jag äta nu. Är det där, oj, är det där KitKat? Ja. Nej, det där är min. Nej, men det är inte min. Jag vill smaka. Sluta. Undrar om det smakar KitKat. Ja. Blogg Robert ringde och bara: jag har köpt en husbil för jag ska iväg med min flickvän Elinor på en resa i Europa, och han har fetaste husbilen tydligen, så han vill åka upp och visa den. Så jag och Jolin tänkte att vi prankar honom. Vi går och var jätteoimponerande. Vi ska bara driva sönder med då. Robert, förlåt om jag säger det här. Och så ska vi göra typ så här. Men städade du dem innan vi fick den? Tjena! Jag tror den skulle vara större. Skojar. Tjena! Tjena! Så stora där inte. Oj. Tycker du inte? Här, vänta. Oj. Åh, jävlar. Det där är så här 2000... Alltså så här... Va? Hej! Alltså, det här är fett modern! Va? Jävlar. Tack för senast, han var nice. Ja. What the fuck? Oj! Oj! Vem är det där? Det är nyrenoverad eller någonting. De bara roastar den, alltså hela tiden. Hallå, du får inte plats här. Vadå, jag får inte plats här inne? Skojar du med? Oj, är det massa folk här? Jo, men det är nice. Men hallå, hur fan ska ni komma igenom alltså, så här? Men hallå, så fort ni skiter kommer det lukta igenom i hela bilen. Ja. Är det meningen? Tjejer bajsar blommor. Vi var och kollade på alltså, husbilar förut. Alltså, och då var de jättestörre. Ja, vi var ju på man får inte ha större på B-körkort. Hur fan är det här liksom? Nej, men... De har kök, det är ju kompakt allting. Allting är genomtänkt. Jag vet, men jag har sett mycket, alltså mycket bättre. Nej, men lol, den här var räcker. Hur lång är sängen så här? 2 meter. Då kommer du ju så nudda med dina ben. Nej, lägg dig! Ta dig skon och lägg dig! Nej, jag tänker inte lägga mig. Fy fan vad äckligt. Det luktar ju gärna skit här inne. Men sluta då. Nej, men det luktar. Det var de här som bajsade alltså. Fy fan, Robert, nej. Vadå, har du köpt den? Ska jag sälja den? Ja, jag tycker du borde sälja den. Tycker du? Jag ser att det driver. Det är seriöst. Nej, jag är seriös. Det här är alltså kolla på det här trädet liksom. Det är väldigt av. Men vadå? Ja, men man hade det så 2005. Jag vet. Hur gammal är den? När köpte du den? 2004. Är det 2004? Jag sa ju det att det här var 2000-talet. Alltså så här. Nej, men det kom fint. Jag kan nog inte vara trött. Vi gjorde ett prank på dig. Vi gjorde ett prank. Hallå, det här är, alltså nu är det på riktigt. Du, den är jävligt nice. Den här då, testa där. Robert, det här var det största, alltså, det här var det coolaste jag sett. Vad gör du med mig? Vi sa där uppe att vi skulle pranka. Jaha. Jag är nojig, jag bara, vad ska jag sälja bilen? Oj, du är riktigt busschaufför. Så fan nice. Vi ska åka till Spanien, vi ska åka runt i hela Europa. Van life. Är det yes. Varje dag kommer vloggar upp på Vloggrobbers kanal. In och kolla 365 dagar om året. Länk finns i beskrivningen. Nej, inte varje dag. Nej. Men alltså, han säger det varje gång. Det är 365 dagar om året, varje dag. Men låser du dörren där uppe? Ja. Shit, vad ball. Alltså, ni kan klicka på den där 12 volt också. Oj. Alltså, jag måste typ upp. Klicka på 12 volt. Ja.